Efter en stekk, her vi da har haft London Stetchen, hadde vi tver halvganger omframt en ekkløying fra gamle garva og politikeren Tjåkon. Så færer vi nå under det første tjekkpanelet, kunne vi si. Og tjekkpanel vi politikeren og vinnerløve sammen. Jeg har nevnt nekker fyrir kvalt, vi har vært for døyligere nok så bleida sofrer oppi av paddelen og i mentnerhusen og foglafyrir. Til det var sessast, her vi sier og en politiker og en vinnerløsmauer i hver sofene. Og med vi får til teknisk på plass, så kan jeg presentere det kun. Det fyra som nå får tjekkast Høgni Høydal, landstorsmauer i Fiskevin og Malon. Bjørn Kalsø, fyrværende landstorsmauer i Fiskevin og Malon, og nå løkningsmauer for sambandsplassen. Boje Jakobsen, som ombår stora samtidig Væran og i Gøto i kveld. Og Ludvig Vistein, som utgjørermauer og er rundt med flere fiskebånd. Men han tåsar i kveld vegna til som nå er moderne forskning og er nødjar aktører. Han tåsar vegna tøyre kveld. Hjertelig velkommen til fyra. Takk for det. Takk for det. Til politikere og til vinnerfolk, til færa neste 4 minutter. 4 minutter har vi sett av, tøyen er færre gang tjåkon. Til færa tjekkast nekrar at de store spurningene kunne vi si i fiskevinn og nøyskipanar oppskottene, og i tøtslige verande oppskottene og øysene. Tryggjar til at kommelighet til fiskvinnene som landstyret lovar, omfram til at tilfondjes rento som landstyret innskjer. Og jeg synes det er diffust, men så videre vi da løy hver vid om. Alle fyra kunne hugsa meg fink og lyke høvi holdt stått av sværa en aller første spurninge til hvis de kunne si at det stått og det skulde nå. Hvordan vil fiskvinne og nøyskipanen brøyta førsk og fiskvinne? Aldan tog det tøyt oppskotthøkene så fart jo første minutten. Bruka maks 1 minutt på det. Hvordan vil hette her oppskottet her brøyta førsk og fiskvinne? Hva det for sigur? Ja, det oppskottet som vi har finnes nega vittjer, det vil brøyta fiskvinne av 3 høysøkjon. Det første til å få boradika ståndsøkt under førjon, så vil det kunne få en heimaflåta som tjener penger og virksomhet med landet og tøy. Vi ørenleie trykker det virus og økning i førjon, vi tar med krøvene vi ser det til landet i førjon, manninga vi skiften i leie, alt vi tikkert til lands og så framveis. Og i 3. leie, som vi tar tropla, så trykker det til at vi skapar en avsett kommelighet og kapping om å komme fram med tilfønge. Og det særlig det som vi kallar for nytt tilfønge, det som kommet i et sred og så stora mån i underfarne og ærene. Og dette strøye som nå kanskje sinne løye til at jeg alltid at førjar hava 8 iva det største og mest tilfønge noe tjau hever av livan tilfønge hava. Og her ommykje til at begge de som har vært vinnen her til og eisne at nødt kunne bli oss frem til å få en neggmare borsjord. Og jeg trykker veldig på vi fiskvinnskipene kunne vi få og minst at det 3-falt mer borsjord i langtene til livan tilfønge mer i havn. Og en ekki bedre nødskipan, altså sambar landstorsmannen som øyer oppskottet. Vi har kallt så to hin politikerne så ofte noen kvalt. To først samme spurning, to først somlas 1 minutt, maks 1 minutt av svære. Hvordan vil fiskvinnen nødskipan oppskottet? Et tunn tidsje brøyta førsk og fiskvinnen? For det første så halte jeg at dette oppskottet heter omerhallig fløkt, som flere andre har vært inne i. Ja. Så jeg vant til at de som kommer få mest borsjord til lagfrøyngar og granskårer. Til benchfire. Nødjar alle da vinner, altså? Ja. Og et annet som er benchfire til at det er incitamentet kanskje til at menna seg ved at få seg bedre skip, nytt skip, og at menna produktet, og at gjøre uiløver i fiskevinnen av landet, det er ikke så gode måløkker vi tog, skipene som Høgni Høydal legger opp til. Vi tar trutja skipene i øynene, vi tar her vi økeskvåten til 8, vi tar oppesøle til et annet, og vi tar søvelig retten til det 3. Og skillnadene med disse skipene er ekvile diffuser, og i oppskotten til at det er landstorsmauren som vi kunnskjer og kommer at avsette hva alt dette innebærer. Ingen annen det faktisk. Jeg halte heller ikke landstorsmauren annen det selv enn. Så at utviklingen vil tann, at vi kommer få eldre skip, gammel skip som vi kommer innflytta til som har løsa seg bedre, til å være tanker kanskje, eller større skip for å få nøgt, og til å være ikke tann rett. Det her vi at hava virusøkning og at skapa et marknad at vi ødel får oss nek på sjorsmål. Det er i benchefyrir som ikke hent.
Hökne har långt markerat ska säga till som inte sucha men lusta här hemma men du fast inte än Hökne vi har 4 minuter att checka stå. Jag vill gärna ha vindlösmän när framåt mikrofonen nösne tar som liv och i einar fiskvinne där som balansstör ska konverteras i en nutja skipan per 1 januari. Vad är det för skipan du sa för här Bo Jakobsen? Ja, jag vet inte själv vad kommer att vara men min mening är att mer uppsöla verer äldre skip kommer att ha i färjan och äldre skip kommer att ha i färjan very gosko kommer att ha i färjan och very gosko kommer att ha i färjan men gosko fisken men pengar för att ha hem till färjan tyvärr så mer uppsöla halt i kommer att avska till att vi kommer att ha inte bara en fiskamarknad men vi kommer också ha marknad här underland så jag möjligen och som skulle ändå nu jag synflåta kunna sälja det gamla skipen till färjan. Så och det är inte gott. Hvis vi skulle vara främst i hemmen så skulle vi ha den nutjaste skipen i hemmen. Så det Jag får 2 minuter, alltså inte så gröda björst mynd helter han fjärde i soften i teolot och vi står in to är så ösne vindlös med vad är det för en fiskvinn och tusar för där på vakna upp 1 januari och framåt. Ja, god kväll. Jag kan säga att intentionen till sidan samgång och hur helst värdet till att fler nya aktörer skulle komma så är det vinnerna på Ankramata och här uppe så lampo i hur kanske varit till den största regulatorn i Kiban. Självant är det glädjligt att några nya aktörer får möjlighet att köpa fisk och nu i Barentshavet och i Grönland och uppköra fisk i Färjön och Fjärlöjen. Men som uppskott föreligger nu så är inte tar stora möjligheter vi tog. Är osamtor vi bor i tog att vi får så gamla dankar och vi att alla tar aktörerna som är i vinne och i självor för att vara verande i vinne och vi så inte några är aktörer kom in. Jag räknar vi att det är som idé tar som är i vinne som kommer att köpa det här uppe på Sölne. Uppe på Sölne lackar så mycket när vi måste till upprona uppskottet tja samgångne och antitrost mörsk och andra är flott som är kvart uppskottet logiskt inte ordentligt tog som ennafnar var atlan vi uppskottet. Från att det är och 4 stora aktörer i förskar fiskvinn och så är det några andra några smarri aktörer som räkas utanför så lätt man upp i det vi har ju hört att ha 20% av en antitrost marsch det är så 5 aktörer kunde komma vinna och stora jag kan inte omynda mer att det kommer att skapa stora brödingar och rembigar fiskvinn och hinner vi nattor att det här tjätje har jäkligt tjocknum 20 år och alla milen under färgen så rockar inte vi att näkar unglingar vi som fotlo 5 vi nog inte på pyren och så vi är så pellbokter att han färg på förska fiskvinn och till att det nästan är görligt. Så sin flatt förnämelse, sin du negativt förnämelse från att mannen som ombor nutjo aktörerna för nu vända till det höjt i kvalt. Ta loj med bonus att till högn höjdal fast to flöjde aktörer och i fiskvinna vi nu kommer uppskott. Det är ju inte sikt för att det kommer nutjo aktörer utan det är så de ansvarsmörsen som vi skulle upp i skap möjliga för tog. Men jag har sett två sådana sammanhang när vi ska reservera Björn Karlsö. Alltså gamla dankar så kommer inte förra. Tog jag man för en av sig kapping och bara få mer på fisken. Man får eisen rymliga långrattender, eisen tätt ska köpa upp på silver, eisen långa rattender. Hvis jag inte förskar fisk vinner ju det. Det är alltid vi glömmer för att komma det. Och särskilt hemmaflåtan. Hvordan är något skip är byggt under Björn Karlsö? Hvor ullöv är gjort under fiskvinn på det folkaltorsen och i några något skip under förra? Men du har två nej, lusta nu. Nej, inte spela mig av till det måste man säga. Men det är inte något skip byggt och i uppköven nära första skip byggt. Det är så att live nu. Det är nära första ja, det är skip byggt. Ja. Och mittlar tror jag hade det chef skip in och tant fra. Hända skipan för att göra det först och näck på sjön och det var alla möjliga för tog. Eisen vi tar med jolten vi där skott upp så var det alla möjliga för att göra ullöver i något skip. Och i vis så vi får ett skilla stånsökning så var det ullöver i något och näck bättre anpå till vi har alltså en stöv här ornamenten av gamla dankarna för flottan till han som är det. Det är han som är det. Men då skulle vi ha alla 4 banan till tog i nöjsta brott att jag vill stäcka själva den där sagt. Men du har ju just han nutja aktören och det säger att det är så kärligt spännande. Då du står inte värst ska du kunna bara se inte pura blänkor och i fiskvinne då är vi några år att utgöra med över flora fiskibon. Du var ösn kan man säga en central figur och i tog runt där uppe så i 2011. Men kvärt är det som ger tujna men jag syns det mera
därpra, inte bara fläta, inte bara gruckota i montel till som tusa för där ta ut till samgång själv framnar ja. Det är väl sagt han står i att man flyter sig såna i all mal och just nu mycket uppskotten är blivit här att man ska kunna tälja till sejchan och man ska kunna finna en semjo och så glöjer allt av löjen och det är kanske det som är trubbelagen ut det är alltid spännande att man hör om att nu ska man ha en nutja fiskvinn och skipan och det var lust efter först hörde man det att det skulle vara en kvota skipan det var rätt spännande så om vi har en fisk i skipan i ankna skipan som är väldigt ja som hur fungerar väl så kommer kvotaskipan men kvart är så vi kvotaskipan så har den kvotaskipan som är nybunten det är inte lov att sälja kvoter i mitten utan därför inte högna vänta det är inte lov att lätta kvoter för att där och så framvägs så det är inte ödron kvotaskipan men det är inte reellt en kvotaskipan som vi känner från grannlandet runt om och det är inte omsättligt och i Panakramata. Och så lösnar över munnar vi uppskott det är att en jacknon att du har brott och du till och så vi där ständer vi till att 15% för en uppsöld och 20% i antitrust och det handlar bara om att finna här till rätta procenttal som Jons Eidskort säger att man har korsöljan ut i sen för att kunna släka lite sintor och det här som är så uppskott är inte särskilt avvärst så någon aktörer i det vi har också hårt några aktörer som har vilja komma in och vinna tar jag sagt just det samma att har inte chockna för någon uppsöld och börja med att ta hem som har kvot fram man undan och att tar kun köpa 15% men då har jag en procent fram man undan där kommer så halt upp med åter att uppsölden till att säga ampo i uppsölden är inte funktionell för nya aktörer utan så att det bara är nya aktörer som är clean som släpper köpa uppsöld du gör sån isolera Björn Kasse du markerar alla då annars är sport i Hagni Höjdal kvar nytt skip kommer i månader alltså Norrborg blev kontrakta i månader i landstör Trantur i Göte blev kontrakt över av Victor och ankran ösnen botfiska bay pertrollarner och ösnen trollar landline blev bay kontrakt över Victor ta så det men jag vill säga att det som var negativt vi tog att man säger dessa Rutland skiparna som Högni Höjdal sett i verk och i 85 där man säger till skipan upp så för en stor part av politiska skipan att han att gak och man nu skulle allt brötas det vill säga att allt stäcka upp den 1 januari 18. Det var alls inte Atlant ta i vid att lägga stäcka sig här i Rutland i skipan bara för att göra det pura grått att det var förra folk som åtte rattentene men att det var lota ut till aktörerna i vinnene och en skickare i skipan och det måste vara vi får inte en blomande fiskevinn i förrän utan så att aktörerna häva ett tojarbil att arbeta i tar vid att det är något som du släpper att bruka. Och så är man sådana kommer fram till det att man ska ha sig tillfånges räntorna och en part av henne och en jalti in i landskassan. Det har vi i sambandslösningen också sagt till läge, men det kan inte vara ett åkerstjalt så som Högni Höjdal att lära det nu. Vi kommer alltid landa partner med lust att jag vill säga man alla tojerna det som man bara huxar om till att få pengar in ur vinne och ungen som Ludvig Östen säger alltså tar er bonner vi sela och röjm och i kvarjar tog evig öjnastar lovargrön och i sin nutje uppskotten. Till lovat om en åt, men det blir inte till. Till tvär eller trutja skipan och i kvarjar grön. Jag nämnde trutjar i annan, men det är ju kvarjar grön. Ta det lökfröingarna och så granskårarna som skulle färra pitcha sig större hus att husa stå i till kommande åren för att klara att framlägga allt det tillfär som ska till för att alla serier vinner skulle snickva sig och i sin här skipan som nu kommer. Och det är inte rätt. Det är att vara en anfall skipan som gever vinnene möjliga att virka och så ska man täcka det ur vinnene som man helt man kan men en stor part ska vara efter vinnen för att hon ska kunna förnutja sig och hon kan gott bli premiera liksom förnutja sig helt det än att straffa vinnena kvar för onkel för tjäna pengar. Högni Höjdal har långt markera men jag går också bara lycka att snära chansen Lloyd Sintor till ha Sintor hur att ta sig efter det by politiska parti ganska helt pura nu sport jag om det var skipigt. Ja, efter och ta live när uppsagt och så vi är men som sagt jag går också bara snära chansen Lloyd Sintor till Bo Jakobsen världen vi har varit inte närmast ner för världen och det är blivit en öliga stor företag så står Arne Monteltickon så verur nyskibanar uppskott kritisera kunde säga från barnsöjon. Bäj tog att det tekur och stort ätligt till tickara verande virksame och ösen tog att det bremsar till växter som tid av uppleva så står Arne till släpper inte att växa mer till släpper expandera och göra det det allra bäst till så näck som det kunna. Hvis vi tar första kritikpunkten först alltså världen en fordring för tog att komma ut för
Eller tja nutjen aktören som politiskt inskir om. Alltså, tid en forring för att Ludvig kan komma bevinna? Nej, det är inte att antitrust är inte något nytt uppfunnet. Det är värre som det gamla lagarna. Det är nekv herransvar så gärna vidare sloppner att vi kommer upp och att ha marsch i plagskvinnen till att kunna köpa mer. Så vidare ska handla några löjver. Vidare ska kunna köpa några löjver. Vi lägger komma ner till. Så det är inte till grunden till. Men du har ju Ludvig säga att det är uppsåld parten för det första han löjt till för nästa så ger vi själv om antitrustregler galdande. Du kan starta för att uppsålda och köpa. Så det är rätt. Det Ludvig menar vi till nog det att den störste har alltid en firma mot Lavöjka och uppsåld. Och det har väl alltid varit en uppsåld. Och vi är ganska störste mot Ludvig. Men om är för aktörer när vi älven och andra kommer när vi gör med rocken så är vi ganska att lilla barn alltså så till och släppa utladdningar av jag med rocken så vi då är lilla så det är en uppsåld är byggt nu en så att det är han störste och kanske ofta att han tar mest svärt så släpper det så vinner det han som tar satsa mest till han som vinner det. Tack av ett sådana kritikpunkter alltså det som snurrar sig om att nu ska man uppskjuta till högna ta bromsar till kara växt till kara möjligheterna växa och en större och bli en bättre till det som det då allra bäst och kvän hot vill nu skipanen att det inte till bromsar till kara växt. Nej, jag högna börjar nämna till vi nu till skipan allt det där och raska vara rätt sånt kom för 20 januari där. Det var att ta Björn Kalse säger löven upp så igen ta det vill alltid vara så en nytt skip på 300 miljoner det kräver något tryck rätten till hvis du ska ta satsa något. Vill du satsa sen och männa vinna för så måste du ha något tryck rätten där så då ska det ju rätt att arbeta vi. Och det som är inte vi till kör du 100% uppsölla så vill du komma få att det är bara så gamla skipen och inte ta satsa på nytt skip men mer du flyter till tryck rätten där mer du satsa och titta samma till Ludvig hvis Ludvig här och live så tar han alltså satsa mer. Men hinner vi nu då en landslagsman som säger okej, de får 45% av tusen av det ut som tryggvärande rätten till nekvar framåt 8 år framåt och så då här fram möjliga för att uppsöka och köpa. Kan det inte vara nog mycket till att de kunde kontrakta något chip? Ändå nu jag tycker att flåta. Jo, men trubblas är att vi har inte underskrivet det. Vi vet inte hur vi sant emergent. Så kött som en låga och kommer gilte så helt säkert vi för hooks services. Men mer i högna kvar uppsöka men tar vinnarna satsa. Så fungerar vinnarna. Det är små enkelt det. Ja, Högne. Ja, jag ska säga först att är rätt sant med Ludvig att det som är hänt vid uppskotten till det till det sänkre så någon aktör. Det är alltid så att det vansen vi gångna som är värre. Men du måste göra rätt till att är mål så att det kan för under ett arbete vi fick som det är att låta dittnar upp just för någon aktören så som Ludvig. Nu ser någon aktören att det är simpelt dittnar blir så smalt. Det är nästan allatna. Ja, är fan om att äntligen hör man här rötterna till hela det har bara hört att rötterna bara att tajma som är i vinden i det som har sagt att allt är så rävligt. Och det är alltid en boy i vatten det här det inte. Tog att vi uppskott så lyckor. Så var det här möjligt att göra oilöver till tajma som är i vinden i det. Och hvis du eisen bjør ut, eisen går lengt her at det vil eisen mulig til som må nødgjene gjøre det. Men det er her som er marsjen alltid størst. Og da vi tar som grunderleie for å gjøre uiløver og få en vinner som skal eisen kappast utenlands, som Boje sier. Så halte jeg vi trønner til å få hitje etter hvordan det akkurat kan London, hvordan jeg grunderleie hever et spiltende skip som byggt i Norge i det, i kvoten. Det som hendt underfarne åren, det som vi vil ikke kjøte opp av bjør ut, för att andra kommer bjöa sig fram. Det är det stora och nödja tillfång som kommer att träs i åren. Vi plejer nämna att döma bara i år 2016. Vi är en politisk avgör. Här har vi hack och sildakvoter vid 2,5 tonsen. Och svarta kvoterna vid 104 000 tons. Nu ser du större. Nej, så betingelsen jag att det ständer i botten i sammanhanget just om siltna. Det var så att det kan skapa galvi morgon framskill. Nej, låt mig göra det ut. Det här tillfånget är alltså utvega politiskt. Det är mycket av tillfånget bättre till det värende aktörerna och till nutjar aktörer. Det är inte som har några ötta så ner har vi det hörsta nu i kanske ett. Nutjar aktörer ser han släpps in. Ja, det är just det som är avbjörningen och i politiska skipan att lite till nutjar aktörer halde eisen och vakt och ett uppskott som lödne. Men det är framvis en stor möjlighet för att kan få nutjar aktörer in i månatligt det. Det alternativet
som vi sitter vid. Det vet vi. Det är att allt bara vill byta ut till värande aktörer. Det är vi sandig för. Och då har vi gjort ett uppskott som tycker stor ädle till de värande aktörerna och skapar möjligheter för norska aktörerna komma fram med. Och jag ser en för en, alltså vi till grundland som är nu, vi till grundland vi har till fonds så vill det om mycket möjligheter bäger och över och skip, att göra över revir så tycker lande och vi får en kapping vi som vill gå ut. Det är det som ligger i uppskotten. Och det är 80 år så länge. Och så det kan bli kasse till att han kommer in data. Här finns det en uppskotten här. Jag ska bara säga att det här uppskott är stora mån just samrådning och vi sammanflöschen. Tar vi kastat den tillfångskälte som vi hade i ödler samt om, så är det en just i en samrådning vi sammanflöschen stora mån. Men det ena som månen är att han sammanflöschen har ett uppskott här man ska i världen skulle ta mer in. Så politiska åraskifte är en mest av undanstående. Så är vi kunde vi finna sagt vad klockan har sagt jag kan ta vad vi har samråst om så är det inte längt i mitten att finna en värld som helt framåt. Har det för lugg och hålla svär på Björn Karlsson till samtalsgången inte rösne ja bei trick rättande men nytt tillfånge ska upp och så så är det tillfånge ska det ska ska rocknast du får lugg och hålla kommentera på sån högna om att det var faktiskt rätt ner. Ja. Alltså är inte samt då jag sån här 50% som också nämnt att vi var så tatt. Det är slett inte samt då inne var vi och i samrådning alla tiden och hade vi brukt alla samtaltiden. Så det är slett inte samt då. Så ser det räkna till att har ju några andra nästformar så att det 50%. Vad var tut på? Halt tror jag ganska. Okej. Ja. Okej. Visst det var. Men det som månaden är akkurat uppskott och det som Högni Höjdal arbetar vi. Det är att akkurat uppskott är en enkelskipan. Alltså det är en skipan som bygger och på sövelig rattender och på ett tillfångsskjalt. Och så bygger det på kvoter här som det är bäst hörsligt och fiskedejar här som det blandas fiskskaper och till dem så vi bottfisken och vi följer. Så är snarare det här. Så släpper så för vinnan en skapra på 8 år och uppskottet. Det kan man själva diskutera om det ska vara långre eller möjligt att stick eller det. I allt det ska minst det över 8 år. Det är Timo i mening. Och i men Högni Höjdal säger att det ska vara 8 år men vi skulle akvarium är det om vi det hela tiden lunch här. Det ska till är det faktiskt 28 år. Men nu må jag Lukas Peters dropp du ser att här är några månader till Rönnra Luisa tar men kvar är Ludvig Stein kvar är nog aktören ut i uppskottet. Ja han är akkurat som i Högnas uppskott. Han häver inte så öliga gåar möjligheter inte utan så att det är nog rättender som vill sält eller rättender som fettla åter till landet och så vill sält. Och här verer han ösne den nya aktören till värre vojkar i kappingen tog att här är aktörer framan ontan som helst har en firma. Så här må vi säga att möjligheten jag är inne här men här är det nya aktörer men akkurat jo hon är öppen men hon är ösne hon är öliga smål sambar själv hon direkt uppskott. Ja hon är lika smål som jag högna och att här är så tog skiljes lätt så på Limbia nej tog skiljes lätt att man lägger det här uppskottet som vi har vi att köra allt det här forskjelliga in här som du har några goda intentioner men du lever inte upp till där. Så är det bara. Jag bara lägga kommentera. Då är halde man ska tåra att ha en röjna skipan som vinnan och vet vad hon har för halda sig till och kan akkurat uppskott kör ösnen på att här uppa mer ökning av få fisken till lands. Nu ska jag lägga så halde ösnen på Mikkas resten av kvällen och Eva om skildebröd det och kanske är vara ve i Ludvig Stein i Anna. Men vara ve i våra spyrja Ludvig Stein om det vara nu har den landstorsman som säger ja i asant att det när för det här som nya aktörer är månande mer atlaktnar i mån till det som han atlai du har en annan politiker som säger ja, skall jag också uppskott i det när Lukas Atlatar som högna satt där och du är av inne vinna alltså visst du tar kassetten nya aktören kvar fast två framtid. Ta så visst han är så lösnar att är värd till stövnen så hej inte så sälja bjärsta på att som säger på den vägen. Tog att det är vad sagt han som sölvöra för att få ett uppskott samtidigt. Att man ska all sölvöra kan man ja, det var nya aktörer inne vinna till att det ganska då var det uppbackning för det ju en uppskottet. Och jag hade inte funktionaliteten inte ser i hur kan man öspra kan man vi ta ja ta man ju det hvis du ska den uppsålna att se att du ska uppsålna köpa så ska det vara sagt att ha ett chip och du vill slå utländska fotgäng och du ska ha en risk av kapital det heter high risk och du ska lägga äckliga pengar på bord och är du inte som boy nämnde
eller ett eller annat så har du lite möjlighet att du ska även nekva miljoner bara för att komma igång och köpa 15 000 tons av fisk. Nu nämnde du utländigen själva. Kvart hej en utländsk stark utländsk backar som kunde vara mindre då är i två Ja, är några stora utländska aktörer som också figurerar i förjon, tar vänner att arbeta innanför heidersken fiskvinna, tar ofta viljar till att vara samman om att häcka högre risk till nudge projektet. Och det är så läst och det är för sig spärrkassar inte. Och det mest så att det är ekvivalent tungkörande nudge aktörer kommer in och särskilt så gärna att det är nudge båten kommer i sopanna att du inte lov att ha en högre vinning än 20%. Och det mest är att det är inte särskilt attraktivt och på några som helst måte att komma in. Bara i form av uppesål. Om det inte annat häver så är det ekvivalent tungt att komma i vinnarna. Vi har sagt att det är människorkvoter och ökeskvoter, men det är för handen i munnen. Det var inte hur lunch du hävdar. Hagni Høydal, ditt var smälla framan undan och här till hävd och så ösn som du har då du består vi så att du inte möjliga att leda där styrk utan landstid utländska ognar ska ner 0 och så hävd och ösn upp att det är föringar vi att naturlig vinningen ska ner han ska skattas herrar en Ludvig Alfen rocknar vi du smäckar ditt när för nutnatören. Nej, absolut inte. Alltså tar vi tillförskall det är ju allt samt om till vår spårning kost du se det där. Och här är det uppskott som är äckla rymligt, det har alltid det här samt om. Men det som Ludvig nämner och som vi inte må glömma det är att hvis vi inte gärna skipan här där vi möjligt att bjöa och på nutchratten eller på ratten som landet bjöar ut så är det ju ta skipan som vi har känt, nämligen att du ska nu köpa där ett löve från någon som hävdar framan undan. Men du säger till Høydal att det var gälligt ta ska du lägga miljoner, hundratals miljoner borre för att köpa ett löve och länka till så vidare så. Det vill säga att är gångt till att komma in i den skipan här du kan bjuda på en part av telefonen, du ska gälda det 18 år avrätt i månaden större än du ska in i en störst utländsk batch och köpa där ett skip vid varje löv så vidare så. Ta ska du verkligen ha för 100 miljoner bak. Men du vill ta några svårare sidor och du vill inte lova dem att leda sig styrk Skottland så få en utlänning in till dömes att köpa en uppsål som ösne här fram det blir så lojt att han nästan inte löser affär efter. Vad säger du till tanken? Nej, alltså att utländska kapital ska vara i själva vägen. Det är ju ett principiellt mål som vi har vidare landet. Jag kan pitcha det princip ja. Ja, tillfånge är och för folks och reis att tillfånge ska ligga i förgrund så är vi inte ända vi tillfånge ända utländska handen och att vinningen tillfånge för utländska händer. Det är det som är ända mål vet du. Och en fiskfinnshow som där förska. Vi sån inte mäknar efter vi tillfånge här. Jag fortsätter vissa mig av att väja. Vi tog överskott som är i en vanligare vinner. Så har vi stora tropplägare. Det här blir väl till, men det som vi då ser, undanfärden och Arne, det är ju att du köper och ser det löver, privata marknaden, så kräver det så rövniga pengar. Du har ju landslagsman säger, ja men vi vill ha det ska bara vara först pengar som för ut och köpa. Vad säger du? Det är inte rätt argument, det är det. Först pengar till först och när 100%. Skiljer väl argumentet. Det är ju och det är en god hugskön här va. Men så lås när förska fiskvinnan inte fungerar. Näkran tror faktiskt. Det är alltid vi utländska kapitaler och då ska jag minnas till det först innan kappaste med de mannen som här finns ju lov att ha utländska kapital för att fälla. Det är alltså att det är näkran i vinnarna som har firman framan undan. En affär. Det bör rätt alltså det. Man nickar, vi kan så to markera lunchen, nu ska du av banan och det sitter som sagt nog splätt i soffner, men till morgon det som bjöd kom fram. Jo, men här är ösen tvärskipan så här vill han ha det ut utländska kapitalet 6 år. Men utlänningar, hvis det är utländska kapital så blir det tjejer. Och här forskningsbehandlar man, jag hade det ölla neck och just när uppskålen här man alla germon allt efter ja nästan kvar är ruin ner men låt här färra. Det som är tydningar mycket att minnas till det är neck avsnitt framkomna skeppen som är i flottan det heter nejvan ver här om så är att utländska aktörer inte hade en part i ödlenfören och i början. Så det, men samtidigt vi Høgni Høydal i tog att vi över öliga världen vi att virene som är i fiskevinn till förska, de skulle föringar sjåvande få gagna och vi är här missnöjt av utlänningen. Så är man att slå harsht ner det här. Men att få att de fyra vara vi, det är alltid affär öliga längt. Och det kan vara öliga gott att det går väl. Det Høgni Høydal snackar bara om att kvoterna kan gå upp ett. Men allt som har livet i som samfällan i ödlenfören
Ja, här löjen. Det vet att det går upp och ner i fiskvinn. Kvoter kunde i ösnen lacka. Svartskaften har vi nere i 0 för några faunar så ja. Och så var och några silten hon ja, utlänningar skulle vara inne i ösnen. Och det som är näck viktigare till dem att få marsnaver jag kan till dem så Lorvik här kör man silt i tunnor men du kanst inte kryddran till dem så jag så för tattleren till himmels. Det är något som på Mikkelsen kunde göra snacka vi. Och det är Aulos salig område ojus ner och det öjer man att bruka och det har vi finns ett uppskott samtidigt i tingen om från sambandslagen om att till tandvär man är färdig. Jag kräftar på marsnar i Atlant. Du skulle ha Jakobsen vid att innan att du markerar luncher i hjörnen och boy. Det är såna men det var alla politiker, alla samgångar politiker är i Europa och sagt och så område kapping i förrjun. Att här ska vi till att stämpra och männa och virusök. Men det är märkvärdigt alltså vi har en elven i det till trotraktörer. Näkmen en fiskvinn. Då snackar inte ett år om att köra upp så där point. Akkurat så men en annan vinna. Akkurat på samma måte. Här tar han inte kan vi. Men en fiskvinn att här ska knusas och är man förstärkor och så är det härligt att man blir näck förstärkor. Är det synd överskjutet att det inte över elven? Ja, jag vill säga låt oss spekla i elven. Det går fantastiskt. Vi det var Homsens bästa fisk, lax. Homsens bästa pris. Kvärt ger att i elven som är så gott. Jo, tar här och pengar, tar släppa arbete, tar släppa vinna. Här pengarna och investera mer och brukar när rikko pengarna investera mer. Men fiskvinna allt det som har ett pengar det ska hållas under vinden. Ja, då kvui kan du inte större månen ännu det spekladar i elven. Ja, men elven är så en annan vinna och jag har sagt det för att och jag kan sån rystra hade ska jag har sagt det för kvartlam det jag ser den annan vinna. Jag har sagt det för att det är någonting som jag helt kunde göra över sig elven. Men har stått nu elven hundra karmar och de flesta hållde elven i Salchen så det kan näcka pengar näcka alla verser med stora oiler och så vidare. Kvärt är det som så helt grundläggande monor och elven och fiskvinne. Monorna elven i fiskvinne är han att fiskvinnan här har vi det tillfånget som naturen skapar eller vad herrar skapar och som vi eisen färre ut och samrå som till dömes nu tar vi det har finns 106 000 tons av svartskaft att säga att ta ser vi tema var att komma till förskar vinna jag på och jag har illt vi tagit det över och man lukar tåla sinna galvi att kvärt är monorn att fiska fisk och att alla fisk i en fyra. Ja, monorn han att elven framlägger sin egna fisk men tan fisken som vi fiskar fiskvinn är det som naturen skapar och så vidare färre ut som politiska myndigheter och skaffa. Det är stora monorna. Slett i samt. Det drejer sig om till ha en licens. Du har en ärgång. Ludvig har löjve. Han färdar från högna fiskmålarlandlavaren. Hinner få en ärgång från på Mikkelsen eller Holstärstånd till spårning om en ärgång och han ärgång det ger näka som andra folk inte får löjve. Ludvig klarar han färds ärgångna som vi har och det drejer sig om till en ärgång att han går gott korst elvinna på en fjör och en uppesöl och 3 år 4 år så var som vilt och han laxen som är allt han kunde gott för kräva om han skulle ju en uppesöl som blev viskare för ju att det inte så personer har alla virskedna till det väl som det gör men till välja att säga Röna kan flera där vi att det helt något annat det är det. Det kan man nog boy att ha som elven. Jag ser bara att det som vi har gör vi fiskvinn. Det är att den där showen häver alltså rukt till fånge vi och show som naturen skapar. Så jag har ett konto fiska till och ifall isen ut och byta om vi andra land och skaffa nya kvoter som det som har skapat öliga stora växter för fiskvinna och ta för några år. Men som bara Bo Jakobsen är det bara om licensen där. Du är utnackar all licenser eller utnackar fisklicens. Nej, ta det så läs. Till dömes som det hänt nu, det så står Arne att landet för utvägar att öliga så tillfånge till det förska tjona som är faktiskt sagt. Och det så vi vill göra vi skipan till att bjuda fram så att förs vinnlu kan få mest möjligt på sjur. Så ser boy att här är för att det vara för blir för stor. Att det här ta grundlägg som isen till stora fyrtökna här och förrun som har finns ju med en partner av tillfången som vi kommer att se så står. Det är isen mot lokala kanaland månande större än vad andra är i här. Vad skipper fisk för. Ja, de har brått in att det bara hinner så. Du har där onkat ötta så snär där har gått runt där fisk och över gått runt där för research. Så ska öste sägas det att här världen är finns kvoterna ger östen till att vi klarar skärpa en tillfångsränta som är näka andra roi i norra Atlanten av Georg. Vi har betalt för över 100 miljoner i skatten till land. Det ger inte annat land.
tog at vi klarar å være effektiver, mer effektiver vi det då, bättre gosko vi tar större verdi vi skapa hackre tillfångsrent och kunde vi geva förska samhällen. Så huxa om att det förska samhället ska ha sån som ölbursrevolution, så skulle det ha så effektiva vinnor så lite stål i vinnarna som öl för att onkel nämnde hospital och sjukhus och badnagar och allt annat ska ha få så pengarna så det kan få ut alla sens. Ja, och men det löser inte problem jag går att tre skip in i vinnarna så tyckte tillfångsrent veck. Ända mål vi alla fisk skulle vi ha hela research och för alla mål för att ge ta fram ett rest. Låt vi Martin Fist och så Björn Karlsson. Jag håller det avvärst att ta vi diskutera med Elvinna. Tog att och att det stolt av Elvin att det är föringar donaliast att men man glömmer på oss att det här är äckliga neck för utländska kapitaler som arbetar i Elvin i förnöjst. Och tar man inte ha i fisken. Ja, det är helt skämt vi kan höjda till så stora månader till att som land utlotar egentligen fyrorna rösten som är så öle väl äckna i färg. Neck bättre än era stan tog att vi litcha som vi litcha vi hita och vi strämer och alltna. Så då ska vi ha en effektiva ett lower versk och en effektiva vind. Det är akkurat att sam i fiskvind och tar karman ma fiskvind och ösni hava och det har vi nämligen så vi tar emot stora företag som är att här har mäkna bäj att just oil och skip finns en neck bättre vörd på land ett stittre toy och kunna framlåta den på land och ösni kunna vi vojtar till små nischer och i nära omkvarven till att det lätta köra alla ställen i färgen. Du har dröjsni att fiskvinnuskipan borde i större mån vi avspekla i alla gång. Ja, i alla fall att här är inte ta månaden som Högni Höjdal visar att tog du inte skilja att det ska vara månader att fiskvinnan inte ska ha trycka karmar och medan det så viktigt att Elvin. Det som Högni Höjdal gör det är att han lackar iverläggaren. Han gör nettopp det som Boy säger. Det är en lackre tillfångesrätta och i vinnarna tog hon blir inte så effektivt. Det vill säga vi möjligtvis får vi några aktörer som ösner donaler men det samlar urslit över lackre för samhället tog är att man driver lika som saften att det sista ur vinnen. Det tåler man inte att det figurerar i vinnen. Och det är som vi går inte över att lunagna. Tack för högna. Ja. Jag kan ju du ska få det först. Det var vi måste bli till bjöd. Nej, det var bara slutten till att kriterierna blev vi över dem så upp i rönja fortälja där till att det är några utländska kapital och i Elven jag var en svär på det. Och man vill inte, man är stolt för Elven, man ser hon förisk, det är föringar som har det, men man säger att det är inte föringar som är fiskvinnare, hon blir stort av utländska kapitalet och man dränar kapitalen ur förisk och fiskvinnare till utlandet. Är det något dömer om det? Ja, det är det. Dömer om. Det är en skiva stor. Konkret dömer? Ja, vi kan bara hitta efter hur fällen ni har betalt skatt och annat så ser man nästan det. Men detta vi utländska kapital i fiskevinn och vi researching. Det har ju framvis möjligt att göra oil över i vi researching landet, alltså Elven ger. Bidja visst upp på annat till det var inte foreign för toy. Det är annars som heter Lower skulle säga att det är gång till fiska så ska det vara 100% för kapitaler. Och det mäknar vi väl och vilja vi måste ha vi runt vi mäknar väl att borde låta om till ganska vissa döm här som utländska kapitaler är ja för jag brukar höjda dräna ut ur försk fiskvinn jag check. Ja vi vet att det som vi vet att det är att så stor pastor av försk auktorskap eller utländska auktorskap i försk fiskvinn. Och där öarna var John Jordan som låter jag säger tog man ser en vinning ut och så vann det ju att en vinning vi som modellen så vill jag säga. Och nu att de så här det här till träna ur vinner standard spel ju. Jo det här spel. Det har vi nägt döm. Ja, vi har nägt döm om det utländska talare in i förska vinnarna och eisen till att träna ut. Ja, alltså du vet hur skatteavskapen till fyrtöknen. Vi får värjen så ta vinningen på fiskvindla förka samhället så vi kunde finna via några skipan. Och här kunde det dömes värden och Lotte och för andra för er framtiden. Här kunde jag göra oil över landet och i visst och andra vetenskapstalen, men själv utgången till att fiska må vara 100% av förskotthånden och det är väl att få att det fortsätter vi utländska fortsätter. Vi skulle runda av och då du markerar att jag var till flera färgen som är färna under virksomhet här det här var felaj som det rör virksomhet i högre störst skattletal. Det är ju en fiskvinnepolitisk spårning. Det är en skattepolitisk spårning. Ja.
Ska man bröda fiskvinnen efter då? Nej, då är alltid bara det tuttingar med ju. Det är ju fel alltså strukturen i felland som gör det. Det är inte vi går så röda fiskvinnen gör om att det inte betalar skatt. Jo, men tar det så tuttingar med alltid är som ett eisne Jerry Alvin pastorus till att det här ega vidare som det är för akkontna att det kommer in i första li. Så har vi det finns ju tycker att det som vi kallar för tillförselsättning till det förra samhället och annars är det som vi säger möjligt att över revister och annat och få mer researching land. Och pura voice to att Schalt till Amarska nu vi uppsölne så är det pura sambetus på Mikkelsen och Axel vi Hansen sett då. Där vi får en avsa kapping om tillförande om man får mest på sjur. Därför är det ett gångs för researchen i det förra samhället. Vi skulle la rundt ut 4 minutter av inte øyla kjøtt halt jeg. Jeg kunne huske meg enda ikke at jeg kom på vindløsmål noen til politikeren til oss nekk om fiskvinna og til å komme til øyne gjøre det neste og det han men på Jakobsønne væren det en av, kunne vi si, risen og en av de 4 store og i førsk og fiskvinna. Nå er fiskvinna ikke bare kjøkken høyt og samgången av gottene til å være samtykt, sambart med sjølven i ødelføren. Hver sars 2 væren og gjør sin nøyskiband om 5 år? Vi är i färgen. Vi har bara en adress och det är i färgen. Vi är attliga för att färger. Det är i färgen vi vill männa och pitcha upp. Så vi vill alltid röna fokusera på att vi researchar så mycket som möjligt i färgen. Det som ska till i färgen, till det jag kan själv alltså det är löj. Nu snackar vi bara om tabellagskap. Alltså trobolagen på lagskap. Alltså jag vill säga att det är nästa trobolagar på ska vinna en lagskap. Plaska här tjänar vi oss allt pengar. Här måste spårningen kostar pengar att ta ut och röna få det helt ändå nödja flottan. Här gånger det rymla gott. Men vi bortfiskar vinna här gånger det 100 till. Till ungen politiker som tror att nämna det och har en lösning på det. Här trubbelösning. Och det är alltid det största trubbelösningen. Tja ödlån till att vi tår inte att ta fatt om här trubbelösning. Vi vill ha pengarna och ungen tår sig att det är pengarna vill ha fattra. Hit man vinner själva och det är en stor trubbelösning. Och lugg att spårningen kvar så att det kan och ju så nu ska man ju för mer det ger det samma som det ger det eller hur bröd det tycker för det brödast. Vi vill ju alltid vara vitla männa. Vi vill gärna sätta några människor dolt och stånd till och så som vi kan männa produkter alla tynnar. Det ena som ska få och till bara mer pengar vi tycker ur vinnarna minne pengar har vi det arbete vi männa. Det är väl enkelt. Det kostar att männa. Vi tar så rymmer sig på 3 miljoner. Det är inte så att Ludvigland är andra är klar görsta så när bara storlagare så och det ska till så heter stora Alfred som förut nämnde ta skulle näck pengar till männa så produkter men på lång sikt hur det en vinning av allt det förska samhället så vi klarar att få exportvärde och kvar en så kille långt upp så vinner alla föreningar och det är det som vi ska i huxa. Du fart alla sista år Ludvig Stein kvärsars to hever som nämnde jag började vi kanske nutcher aktörer och i kvalt kvärsars to och tut virsem om 5 år. Ja, alltså virsken som är ju så switchet här att strategin är att vi skulle rädda växa och men och kanske det ändå något också skipen och det här. Och det för som var ju så här vi ringt och kött och här och nu och bojlian att män och på torra snöje men vi där så en nära ställen en kvart höjde så jag såg inte att vi talade av fram vi män och vi här som man ska vara vi och till så Atlanten och här vant jag ösning av vi vara men jag ska ta under vi boa vi är sån här vi vill ju inte vattnet ska flottan det är så sån här som trubbelagen till vi sitter här är alltså att onkel politiker fann och det har att öka makrellkvoten till förrgår oljan ägg i brölla stått att vi och tar olja kär kommer vi gott för färger men byte som får fram av makrellen då blir man äckligt sötne äckliga osandrom vi sitter här tror att det byte var orättvist helt flöjde och det ena som man görs och just när nu inte uppskotten så fyrligger till det att man har bytt allt annat än makrell och uppsjöfisk. Och är det också ordentligt att sucha hur man har gjort det. Vi har en båtfiskaflåta här man har haft en skipan som sommer har varit goda i, fyrstiga skiparna, som har passat väl och i inskom för dem. Och i Stotton kan jag säga att vi vet i det väl vi har en första båt som fiskar de fyrstiga skiparna och nu har man uppskottet kostar vi kvotera och vi vet väl att vi då är 8 kilo skruppo med till andra till lastfarna. Såna grönliga känner vi kvoterna så. Men jag vet inte hur snart kvot att finna fri och göra makrell till kommande år. Och till oss att man är in och man har inte löst en trubbelaga, man är färdig att lösa en annan trubbelaga än det som var problem.
Och jag fattar inte ordentligt kvot till att allt vi de stora kvoten upp till landstorsmannen att avgöra ojämna kunder. Och lika så väl som Högni heldra fiskvinna alla gånger upp efter så heldra nöjsen att det var han som kommer att sitta på det här. Men det är så väldigt kött att det blir Karlsson som sitter på det här och tar Högni inte glad. Till att han mekanismen är ju så jävligt det har ju bara bort igen kunder. Och tog kunde se att är framtida banan där så fiskvinna vet det nog uppskott någon så att de verkliga aktören är äckliga uttryck. Och tun lagloder nästa vi så det jag filmar fram hållt stort ländans. Jo till uttryckna vi är det då. Det är det då. Du smäs mot att du som Högni att här. Ja, nej. Politikerna vilja som sagt alltid markera Högni. Jag hade du släpper lusta att du är sittande. Du ska nämligen som det enaste hålla fram. Men tojen är färdig och hon tar 14 minuter i farnen så är för att tacka dig kon. Jag shot du är sittande så touchar rösten för Högni Höjdal, Björn Karlsson och Bo Jakobsen och Ludvig Stein för att det var vi här. Så vi klappar för dem. Tog det som händer nu, det är att vi får under 3 och sørste halvgångna i kväll. Och som glötje hitjaren och lustaren här hemma och östens här så är landslagsmävaren sidan i sofnen. Och det gör han till nu får han i halvgång och en politiska halvgång mot Jörgen Niklasen forman i Folka Flotchenon som är av på Pattlen i Mätnarhusen och i Foklafire. Gör så väl och så sagt Jörgen. Du fast en mikrofon krökta och party i ösnen. Och men det har vi gjort så kan det lugga nämna att jag har bjudit till komban stån och till att kan du se att inte mer ideologiskt check om ta fiskvinn och politiska kaos som efter tickara titche är bäst för förska samhället. Hvis vi kunne lytte kan lytte synder upp och i tullen att rena låt och en sagt. Det har vi 20 minuter till att göra gott vi är vi runda av. Och jag kunde huxa med att börja att här Jörgen Holstott för jag avskan helt till att fiskvinn och nyskivan uppskottet tja högna fär av försk fiskvinna. Det ska rulla stort. Ja, det som vi då har hört från vinnlösfolkene som är inne det är att det blir uttryckare för vinna. Och det betyder att vinnan utfra tog inte för att Roger Ullöver att man vill täcka ruivan till, alltså 40% skatt till att man attackar in. Alltså det vill säga vinnan för inte karmar Roger Ullöver, vinnan släpper inte behaldan och spottar en past, även en vinning som kan få, och tog fast inte Ullövnar, så utflottningsvirre kan inte växa i ringaste för det minka. Varje lövn är avtidgen så nu kan skip flöjma in att grannalantene bygger något skip i løtene. Og det mestjer at her vil det all skip så vi riskerar first case et land vi Donkon og Dankon. Høgni Høydal har stått til jeg vil kjenne hva du helder om hese vurderingen av Jørgen Niklasen, men har stått en setninger som endet ikke for et fel. Lukas Søen han var setter i samgang og kjærlig av sinne tjatikken. Det er disse setninger færa skal fra det som tilkattler av politiske utlodning av fiskerattendom til en av marsjen av grunnen av skipan. Først til det, vi til nyskipan oppskottet som ligger i lekningsen. Så vi tar straffet, så vil det som nu nevnte Lundedaisen helt sørst, så färrar vi fra tog att som vi tar oss här underfaren är en landstort bara avgör att löver att byta ut på händamaten eller man byter på händamaten. Vi byter då en marschna grunda skipan att här som vi bor ut så är det några som heter männingar på det som är möjligt att komma framåt. Och så brukar vi ett eisen till som man har runt att avsätta kvar det rätta tillfångskjaltet. Det är inte rätt som Jörgen säger. Först en marschna grunda skipan vi tog Laurskog som tog bort. Det är partfust. Bara partfust som är så resten. Resten uppskottet säger det att som det ligger nu att 45% av de större kvoterna tar vi att komma så att de som är i vinner i det och 25% vill bo in fram en marknad. Det vill säga marknadsskipan ligger ut som vill bo i fram. Och här vi får 25% marknadsgrunda skipan. Som det ligger nu ja, det är för rätt. Och så annars det vi sagt för att man inte kan viska vinnande. Det är så att säga att det är privata köp och sölan och löven som vi då säger underfärna är. Det är inte möjligt, men du kanst bäge leta löver in hvis du brukar dig. Och så var det på en framatter. Och här till, hvis du ska skifta händer så ska det om en allmänna marsna. Det är det som ligger i uppskott nu. Men Niklasen, du har ju ganska man säger, här är bara 40% av tog som man fördel väl på, vann väl på och sätter i samgång med Kjell och Jöknefors. Hur är det så galet om det inte? Ja, jag har lett efter
kvart är drömmen att han förget alltså kvart är det man vill uppnå och man säger man vill ha högre utslutningsfyr vi får få ett lägre utslutningsfyr man säger ja men det är ju att ta vara pengar och inte trickla ju det vinner för att göra över utfra vi har haft höjringar vinnande 30 höjringar och allar var emot alltså bankar vill du inte få och så vill jag ta försökt alla mina köknen och jag har inte lätt kvart är det man vill här och i löktingen nu där fick Sverige ta en och tjåvalde för upp på pallen och säga till några få som har för nej det kunde vi inte leva vi det vill säga att det som man ute efter här det är affärer efter att man stora och starka röjröjnen och skulle tvinga till nyår högne klarar bara 25% hästförrätter men så ska han vara göra nästa för alltså ett uppskott bygger inte av ett större utslutningsfyr bygger inte av föringar som får mer bursur men det bygger av övont. Jag bygger övont säger Jörgen Niklasen Högni Höjdal kvart säger till te. Ja, vi har hört nu skulle det vara checka är om högskolan om hur vi skulle virka i en chose där för skulle ta politiska skipan. Och det som jag kunde inte mer det har vi tagit om vad är netto vad är ända mål vi fiskfinner politik och en ny skipan. Och ända mål är så grejt som det är vi sjåande må få mest möjligt på fiskastånden att vi får mest möjligt researching och nu ju över och större utslutningsfyr och gå att säga att han startar så vinner och att vi får en atkomlighet till times vill virka för när kommer fram till funktion. Det har vi tycka just uppskotten. Ja, vi fyra var någon till att till är kompromiss gjort men själva för att uppskott här är ju stora möjligheter för ullöver och skip. Nu rör Niklasen från monter att det är bara heter uppskott det första steg mot för är det nästa steg just fisken nu som uppskott där. Att här uppskott som ligger nu är ett uppskott som Eisenfeld gör det möjligt. Jag vet om Jörgen Niklasen för att sin påstånd. Visst för att virka väl så vill det görligt att flera år så fram. Eisenfeld han verande aktörerna till att komma fram till funktion bä i långfristigt till löven. Det vill görligt att få den här even naturliga vinden som man tar så snägg om att det kommer en pastor att in till förra folk som äger det. Och så vi då har vindlösmännar här där ta skipande samtyckt så givetvis ju jag bäj bankar och fortsätter allt det som har brukt äckliga starka ormar till för att virka väl om det tar skipande rycka så pastar väl ja så har lagt inte alltid möjliga för att säga ja men skulle man just justeringar ut skulle man bjöa mer ut så vad kan man ta till vinna för att tillägga till det och hon för ästna virka sjåande och igen ut i kappen 20 Nu har dokumentationen till landslagsman det sen kvart är ett alternativ ja alltså låt oss börja med det. Nutch är aktörer framåt. Och det ger man vi att vinnarlöv släpper inte handla såna mittlen. Alltså ta en vinna inte släpper handla såna mittlen. Alltså ta för första chetan nu. Och hitch är ett fiskevinn och det är behöver spärra färra mittel 4 eller han säger 45 år att retoina. Tar rejerojer som tar var och tar familjer som tar var involverade i fiskevinn är då alla skiftar ut. Det vill säga att för enaste aktörer och för enaste familj som är i vinnen i det var inte för 45 år sedan. Så är allt skiftat ut. Det vill säga mycket aktörer kommer fram att vi släpper handla så innan mittlen. Första problemet i övrigt. Ja, men nu vill säga nu spårningen väl som kvart är tutt alternativ. Alternativ ja, vi vet bästa boy är att ta älven. Hvor er elvene som skal elvene for men det er det sier? Elvene fært løyver til 12 åra løyver, og det er enda noe hvis det er oppfyttet treitene. Elvene fært løyver til å behalte månande større parst av avlåpnen og i mån til det som fiskevinnene her skal her, at man har 4% i skatte. Og tog kan hon gjøre uiløver. Fikk fiskevinnene som og karmar, minimum 12 åra løyver, slappa behalte brøverparsten av vinningen, så vita vi hva vinnene har gjort til pengene. Stinker lomman har ju där säga ju under samgångarna. Det ger att det inte tar bruka först öra till att männa till att utbygga till att förnutcha och minne pengar där här minne få det just att mera pengar där här mera få det just. Du varst i den ja i det förra chatten här så ofta nu vis jag Niklasen efter att bruka elverna som fyrdöme. Låt fyrdömen ska bara växa stora och handla och arbeta frukt. Kvui inte gänga tandvägen. Alltså förska fiskvinnan har en länka och dricka sövo i det första samhället och är och lustgrundarliga framåt. Och stor utskiftning, det kommer nog inte framåt att jag lustgrundarliga framåt. Fiskvinnan har varit jag och metallier upp och 9 turer jag toinar. Det är färnas i hejsen, alltså elven gör det. Och det som vi redan tycker vi ner, vi tog stora tillfångt vi det här var i år har vi 600 000 tons av fiska.
Det att det vill göra lite för som fyrtöken att bjöd oss fram att det som ödler samt om att det som prisen för ägångna inte ska köpas och handlas privat som men vi då vill inte här men ska komma men jag kan inte göra Niklasen är att bruka alven som firmen. Hur vill du inte ta? Alltså modellkörning Niklasen har vi sett. Det ligger i tingen en uppskådet alla i var och det är att du har rotlande löver som du kan köpa och sälja i mitten. Det är alltid evigt att ha avlängande där att det är en äcklig vanlig skipan. Du tar ger bara att det är eiga vinningen av utgångene som för att folk eier fisken att det bara köpt och handla privat. Det var nästan gjort det kom från det. Att till livene men hinner kan se att vi så drev parallellen till elven så var det truslöver som där är tro i sauna jag 3 och 4 ja som så kastar några pengar alltså. Jag hade aldrig inte visst det har en fiskvinne som har 3-4 som har utgångt allt till fonge och som köper och säljer det sina medel. I behöver inte jag hade ska vara gjort det Bei och så nu livat hem som komma att bjöd oss framåt och kvar månaderna tog att landet sig vi har en kvota så eller en kvota och en ägång som vi bjöd fram istället för att jag ska köpa det från Jörgen. Det är inte odiöst tog. Det är mest bara att så får det en pris för tillfånge. Det var göra bjöd oss framåt och några aktörer kunde bjöd oss framåt hvis jag klarar kappen så gör det. Vi uppskås nu ligger verda Tropolt. Jag kan klassa. Men du har en landslagsman som säger att tutt modell har vi läsa vinna fasta bara. Nej. Ta förra marknadskrafterna viska. Annars är jag glad för jag har hört att säga att de som är så pekar sig själva och de som kommer så pekar med. Det låter mest det. Och jag ska lova dig en ting att om de klarar att få det samtidigt så blir det helt säkert brott att. Och det är det som är det allra mest galna vi i snoppskotten. Att folk handlar sådana medlen. Alltså, hur ser man det som är problem? Först ser man det som är problem att han som säljte löjver fick pengar. Det har att han som säljte var en skurskort, han finns ju pengar. Så får vi ta det hinnar så in i världen, säger här Johanne, som har vi köpt. Nu är det ett allvarligt problem att han tjänar pengar reisande. Alltså, man klarar simpelthen inte att stäcka oss ner och vinner en fär pengar från en öron på en skurskar. Tog att andra fär pengar och hin skapar pengar. Och verkligen är hvis vinnan inte släpper att handla såna medlen så stäcker dynamiken. Så stäcker effektiviseringen som det ettlösa. Man tycker vajlövne nu. Där så här kunde komma såna skip in som möjligt och det vill säga ju fler skip är ju mindre får vi i utlottningsfyr. Du hever lika väl, själv om du ser att vinnan ska handla frukt, löv ska handla frukt, ösni och tickar uppskott, jag fakar väl någon näka som öder antitrostregler in i ösni. Det ska trots allt inte vara så lösnar att önsida att vi ötlång. Vi finns fint att här ska gänga ut som ösni och andra förut fram här. Kvis så bara lätta det pura upp så att Åttröjare kan driva allt hvis det visar att det är det bästa och orsko och styrstidla att det är antitrostreglerna som är i galtande lov. Är det som vi för i Jokara och det betyder det att röjröj kunna rättliga stor och det kunde vara men det är bort av bölkar det har du släpper inte äga allt och en öke men du kan skott vara vi i ödlorna och de reglerna har alltid ödlvinnan har arbetat väl under och har accepterat väl äsne och har klara mätse alltså pengarna är känt sälj ut i belagska vad har just för pengarna jo tar av kostar och i nejlojande hemmaflottan. Det är ju fantastiskt att ett för att det alltså vi ser så nej men det kommer ju vavon. Är bänke för att det kan skont skip very vavon det. Vi ser inte tera ruin som har klarat sig väl kommer in på banan här. Men antitrostreglerna man nu kommer att trusta där ut att i öknen och det vill säga att hemmaflottan som heter ringt kan ta komma här vad det Jag kan säga vi har blivit lägga år i munnen för att skjuta skurskar så vi hade något att sitta på ni på. Det som man tidigt begitter att sätta uppslå upp i buskul i havn här det nya ger så där röjen. Det som ända mal är vi en fiskfinnskipan. Det är att det var görl att driva vinn i förrun till för som fyrtökon efter rymligen sätt och heter uppskå så vi tar just det var nästan helt rymliga sätter till det. Det kan skapa berg och uller och skip och i visse kring landet med en tickare fiskfinnskipan. Hever eld til rukande tofter kring allt förra land. Særlig i hemmaflottan. Nå nevnte du selv våetna. Hikk etter hvordan det vann her. Skal ikke være gjørlig kjenne våamann jeg bjør seg fram og reka fiskevinn i førjen fram etter. Kan det ikke i årensna rukande tofter? Ja, at omsiddelsen av førske fiskevinn har vært så vanlig halde i en fakavtasjonen, særlig av hemmaflottan.
här i ståndsökning över så lite virt att vi kan ha så vanliga grundar hemmaflottan som Jörgen säger att annars som hänt så igen att de som har köpt några pengar på lagska har kunnat köpt eller så pengar i tandvärande hemmaflottan för halvdan gängant. Det är inte något värande löst. Vi må få 4 töker som kunde skapa virksam eisen läggas den landen kunde bevara sig fram till fisken och till det som vi tycker vi inte skipan. Men jag vet ju vad det hänt under förkalösten. Och så kommer det stora belagska. Kan jag släppa säga? Låt oss säga det så väl. Låt oss säga det så väl. Jag tror absolut det tal. Så kommer det stora tillfånget någon som vill utvidga någon. Kvart är gäller vi att tillfånget vill bevara fram till flera. Hur ska det bara låta sig ut till det som har allt fram och undan? Okej, låt oss nu täcka. Nu under politiska förkalösten. Tampelaget ska vinna. Oj, hemsflott. Här vi klara att ändå nu jag sett nu är det kanske inte tog i vanden i stora. Här var känt en rikve av pengar som Högning Höjtal, typiska socialister, vill jag släppa skreja in, men fantastiskt. Bara sa hon till oj hemsflott. Fantastiskt. Alltså utbyggningar av vinnarna, vi det var servicer, här folk för Soria 2 och vad var det? Nu bygger där för 500-600 eller 600 miljoner kronor. Hej aldrig borde till, visst det gick inte så väl under skipan så fackavlösen det har kallat det. Så är det fint. Och så är det spyrja, kvar är problemet? Jo, till hemmaflottan. Okej? Så spyrja jag att hur så löser han problem i hemmaflottan? Jo, vi har knockröjt på lagskvinna. Men alltså, hemmaflottan blir inte bättre att vi. Alltså, det har vi inte lägga knockrötter på lagskvinna. Kan man ändå vi? Ja, kan det man vinna. Det är att du gör så rocknesticket som säger att ta i vinnan hevor goldusunar utväxler, räntan släpper förresten inte på i, så släpper det att tjäna 20% till räntor, till att betala räntor vi, och så resten, Tobbe Jakobsen säger det så gott, så är det haps, har 40% skatt av resten. Och har 40% skatt, låt mig säga det på det, så är det säga en och kvarjon att ta nog så nägminniga gör i lurig. Jag hade inte löj att fuck örskimlaj av fiskfinn uppskådnen. Och särskilt vi tar utlägg Jörgen över. Till dömes sätter vi att avsätta ett vajejalt. Som vinnan har vi ju ett eller själv. Teover i motsvärdet har vi då ränta brott. Lät dem ränta ett reellt vajejalt. Så är det uppskådgjörst som tycker hatt för att vinnan kan bäger och i löver. Att hon kan eisne ha ett störst avkast. Och så säger man att sån här särliga vinnen som är fiskvinn jag kommer fram med, som ödler samt om här som är köpt och sålt privat för, så för 70% av tog som efter ta till landet och till folk allt. Det är inte av nägan hatt en orimlig kipan, det hade helt inte vinnan heller, men det är Jörgen Niklasen. Han räger folk via sig ska vinna betala 40% skatt till stäslig visum. Det är bara att tog som är eika att han hade och finns bäge att han är utväxtsektor fra att du finns en rymlig störst tal att ju över något skip och till och hur att rätta störst utskott. Så när efter här så tar man 40% av tog. Och spurt om kan annan om detta var rymligt så som sagt att en äcklig rymlig skip. Det är nu den chatten i uppskotten och voyage allt. 40% av till even naturliga vinster som då nu är det kvitt är rymligt. Ja, det är even naturliga som Chaual gör uppfunnet till och som för att bygga på så myterna är ju för men lätt affär. Alltså, skipan gånger ut på att det är inte en 4 månader gör ullöver. Tog du släpper i räkenskapen och uträknar jag grundalanen vara ullöver inte träktar fra och urslitna men du fast är räknat till 20%. Det vill säga du favoriserar inte han som ger ullönar, du faktiskt favoriserar han som köper det bilskipen, de kan ha dankarna. Nej, det är pur. Han färliga som det samma in här, men tar han så här finns ju så 20% till det, så får man inte lov till att träcka räntor fra, men här ska man så få 20% till att betala räntor av och så fäller skattaskruvan 70% av det som är omafyr. I skiljer inte hur kan man inte bruka räkenskapen som fäller och säga att vi vill ha x% av det in i skatter
Här ut här var avskrivning och här är en 4 månader ger oilöver och så jag skiljer inte hur man ska räkna sig fram till som man släpper brandskatt av 4%. Och byta fast just in i rättstillstånd och lån och vad jag lower uppskott och vad jag. Jag nega säger det är bort till blå luft. Det är bort så van att veta. Nej, det bort uppskott så där. Jag hoppas det blå luft. Jag hoppas det blå luft. Jag lägger det uppskottet inte någon som allt kan hitta ut som vinner så vinner höringar. Så lucka tacka. Och det är ekvilier rummet till slash Jörgen säger. Men vi skulle lucka det är runt till grundalet att vinna det. Tog en gång chatta någon. Vi ska lucka fatt och ta ena påstand så Jörgen Nicholson vi. Det är att du har inte du inte tajm som vill göra stora oilöver och nutch voje till nutch moderna skip. Det får onka golar och onka 4 månader till. Det är bant för. Vi är det bant för med som part. Vi att det vi att alltså det galt för att säga gången att här kan ju kommer ju sitta och göra ekvilier inveckla. Det snur sig bara om att man säger till att självande skulle fyrtöknar ha bäg en gång rakster. Det sätter alla med andra hyrnar från. Det är väldigt hyrnar. Och så gick det rakstern så att det samlade bollen och så kommer det fram till att jalt här ut han så för mest bort per kilo för en stor firmon. Det allt kommer jalt det samma jalt. Och tar det inte hatt för att ta hever han balkarna skipon eller ta säkert röje om mycket av iveskott bälager och över och till ha störst iveskott och till annars det som en fyrtåg ska bruka så uppskott så ligger är det ekvilier rumligt uppskott där kommer det höra mer om vi kommande dagen. Ja. Och det kommer det att ta bara lust att vinna sig om det. Oj, så rockstitch för in i en bulk och to hicker inte efter kaffe oiler där och just to take ett rockna tal ett excel tal och sätta det in. Det vill säga om bakgrunden oiler lite så det samma tal in. Renter kommer att sätta på i rockstitch. Jag vet inte hur du driver vinnelöv utan man kommer att betala renter. Men det ska man så att här tar man att och rocknar 20% får man till att renter vi. Och så brandskattar man vad. Så det är sammanhanget inte en skipan som animerar till att få just oilöver. Det är så att jag kan fejla. Och det är en förhöveskattor hvis man vill ta som Högny Höjdal säger sig vilja. Att få männing, att få ny oilöver, att färra vad så är 40% en allt och höveskattor till att skilja öll. Det är så lätt bara här. Nu är vi djupt in i US rockstish nu. Vi kommer inte vi är på att diskussionerna på ur att rockstish nu. Då vi skulle låta runda är 20 minuter gänga som jag nämnt för kväll öle kört. Tar man så som bäj sidor väl och tar sån ex. Men jag kunde huxa mig att nu är uppskottet att här och nu alla gottene och jag Niklas tog helt näka. Helt annat det är så som närmast inte värsta på bordet ständer så när vi tolkat det så lötna. Kvärt är det så som hände nu Högny kör du tog uppskott och jöknon vi en smöl mord och det här som arbetar vi vinner fram till i kväll och skott om Jörgen Niklasen säger att det har brott Lucas Schötan från Malaga för det. Ja, det har ju mer Ivar så till att vi är så tunga politiska gången som har varit har vi fått uppskott samtidigt. Så i sig ut har vi nästa undtag för det inte år i det. Det är ju när som ett krutch som har varit. Och i sig att ta uppskott till virka så jag faktiskt inte att alla de här rävmänderna som Jörgen Niklasson sagt är ganska bant övertar. Och så blir det till störst gångs för det samhället alternativ. Och så blir det cementeras i då. Ja, alternativ pura grätt. Hvis vi inte bröta och gärna fisk för skipan nu. Så blir det som Jörgen Niklasson skulle upp till en privatisering av tillfången i alla framtid. Här man ligger köper och säljer tillfången privat. Ta skall en nutcher aktörer, ISTS vill komma fram adrätten, lägga miljarder våre och ta kan man säga möjligheten för en boradigar fiskevinn i förrjun som för att kasta av allt samhället ta han så att säga borster ta så spårning på jag Niklasson du säger Johan att du attlar att göra tutt till för ver detta uppskott jag Högny Höjdal samtidigt att få det brott hur ska attlar då göra det efter så ser han vis politiska vindar blåsa över att när kommande väl. Ja, men det är att färre i till säkerheten där. Alltså det är Lucas som hittar efter. Precis helt einfalt. Skipan vid elven har viskat perfekt. Och tog äger hon har brukt som firmen. Men jag ska se om det här var Marloda för tog. Och det var Löktensfäll som avgör så gav han Marloden kan vara. Men en ting är bara säkert. Att om Högny Höjdal fick lov att 100% upp så var det värre än det uppskott jag hade lagt fram. Så att 25% är 25% av lucka och det är minst 100%. Men menar du det som verkligen är som du hör Högny Höjdal säga nu, hans problem är tajr som är inne i vinnarna. Alltså politiker må huxa om att få så störst virus som möjligt. Och det vill säga kvar utav som ständer för i vinnet. Det ska vinna nog själv finna det. Och så får man in och får en skatt och det är det nästa punktet till omfördelningen. Det som fyller för nek vi hade någon av hesten här
Happ, Högna, Axel och Paul. Det personerna som i vinnarna. Och det du ska skilja, det må lugga mycket kvar fiskar, bara han då väl och vi då kom få något. Det är bara bra att här. Det som i vinnarna få sera goda trader, men det som jag likaså säger till rätt och slett är att förra land för utvägar stor rätten till förra. De tog bara döme för det om att vi utvägar berg år 106 000 tons svartskafte under 4 000 tons svartskafte. Så ska det bara bojdas ut till förra röjer. Och så skulle det köpa sälja det vidare. Ett alternativ så ja, det är sant i för. Men nu kommer problemet. Alltså vinnan nu går från att här vill jag gärna betala för att fiska. Det är så säga här har du några rätten där. Och här har vinnan Lucas som accepterar att här var jalt för ut och det är Lucas som här i omfördelningen ligger. Men problemet jag har höjt är personer in. Det ska inte vara. Ja, omgående nästan några personer och nu säger det här problemet är efter personen och istället för att hvis vi vinner släpper att köra så har vi så effektiviseringar och ta det vi får. Jag tror själv har det kvalt att fjäser vi att vi ser vid ett person som vi är till längst att vi ska vinna som man själv. Så just bara betyder men du säger att nu ska man helt ha allt. Nu var det är gal. Så till nästan så läser att han säger kvärt och underrita i ett samgång kanske vi så kommer vi dem som sövn och ta kom vi till kanske också till man färdiga semmer i förspel till att man tar sig på den maten heter ju pura. Det är pura ordet SB mot för folk att vinna att sitta och lägga slug spjaldra folk som du görst. Men alltså parta för skatt betala där och det alltså säga att här tillfångesskald av vid eisen vill lat asset. Och bara månaden att att ta teket då en minne part på vinna en uppskott jag tycker och det alltså vi tar skipan möjligt att göra fler ullöver ta tiden för på 4% skatt ja. Nej, vi uppskottar vi budget aldrig när vi uppskottar som ligger nu om tillfånskald. Ta vi det just i mån till vad vinnarna som skall tjäna och inte som det är här Altorp jag kan säga det här man bara avsätter att allt så vinnarna ska betala till landskasten bruk för det. Nu är det efter vad vinnarna tjänar själv. Här stäcker vi till kombauen if jag ser en större tack för det. Jag kan höra landstorsmävare Fischerman och jag Niklasen formar och i folka flotchen för dessa söjnast och halmgångna i kväll. Jag hade vi klappa för time löst. Ja. Vi är så kommit till alla sista punkter i sån fonden och i kväll. Vi skulle ha sociala människor som först tog oss i soffan åter på paddlen. Äcklärarna skulle lycka till alla söjnast dreja samman om kvällen. Och tid få mikrofoner hvis de kommer på här. Göra kört av. Jag kan presentera det ekonomin hvis det skulle vara några hemma som inte fick början av vi eller Eva stod kvar äcklärarna i kvällt. Det är så mycket känt att det som sitter människor och får för tid känna dessa människor som nu tar sess och blöjd och soffnon. Men det är alltså Johan Seidskort för en lackmävare och landstorsmävare för Jaunauer Flotchen, Björn Djuron för en landstorsmävare för Folkaflotchen och Torbjörn Jakobsen för en landstorsmävare för Tjauvaldes Flotchen. Kvalitet för att hattla. Klockan gånger öliga köttjakon. Men vi är kommit här till att tid för en politiker skulle täcka halt stått samman om de sjönar mig som är väldigt loftiga kvalt. Det här har vi några få minuter till. Tid har funnit mikrofoner placerade här snöker lonta i för jag nu då hövd labiotek och lätt kommer. Tack för det. Vånande har det haft ett gott kvalt nere i salen och samma vi avhörar någon. Vånande har det finns inte bors ur ösne och till det som vi skulle lycka ta oss om halt stått kväständer efter chatikon nu till det här var lusta efter politikern Vindlusfolk i kvalt. Torbjörn först. Jag har stått alltså i den första nyhetsdagen han är att Högni Höjda det är en röjne söndagsgladdranger att med Jörgen Niklasen tog räknar vi att anker in i minnestil ta och det står ringas till vi det mesta sölan vara av skipen och i mitten privata aktörer förjon är att Jörgen Niklasen och genar samröv och i social någon malte till att tandsölan blir skattad vid 40%. 40%. Så han var alltså han har 20% ovanför Högni Höjda som stövan är lött. Och så från söndagsskolan och så har det att hände så liksom som kväst stände så efter det här nej det som stände efter det här att som fonden har gagna allvarliga tog att hitta till dem sina sociala medier och så jag vet att där vi alltså inte tås om fiskvinna långt alltså man andra kvar 4 eller Möldrögn Höjdal eller man 4 eller Möldrögn Hans Hansen eller för Anton Olsen och det har hus ner fonden bort all mycket på att att bara pastor har visst att det blir till att ta sig samman civilisera.
Og det som vi kunne stafesta Øysen ut fra verlagan og ut fra en fundet som sånn at støvan og i føreskar fiskevinno, hon rymlig gau. Altså vi har en stauran troblaga, og det har alle vært ja, og det bottenfiskastavnan under fargen. Kanskje oppsyn så nøklunda fyri, men resten øylig ytla fyri, og her ikke pening at forvinna, og her ikke tilfånds renta for etter. Så løsna som rokna vi at dette føra være alt sammalt, det var at vi fikk en røyna vinnelagave, og ikke en vinneløs oppskott her i sosialpolitikker og regionalpolitikker var flatt av en øy, men at man kallte det her i lagaven for seg selv. Då är det fast helt sikkert mest bors ur för det förska samhället hvis du är efter en röjna vinnelagave. Låta laga upp. Björn, vi skulle gå till banan och kvar ständer ett här efter att du sitter i salen och lusta allt kväll. Ja, alltså det som är festen vi tar det som Paul Mikkelsen säger och det är ju ett känt för det som sagt att han är samgång ombånon. Detta var blivit ett akademiskt uppskott som inte vill se anle sig avlöningen. Och det alltid och det kommer i Bibeln sagt. Och det alltid var ekvilian siande om det samlade uppskottet. Då är att jag hade parolan som vi vet att ta in till spår med så omfördelning. Alltså allt snurrar som omfördelning. Och till när man vill ut att töla borgarna och nämnde det här man ska kittla under sig latent och översjukna som så kan man se att som får förnäck med andra får för lite. Och jag hade ett här som är grundarläge och det är försålt grundarläge under att göra så stora bröding i fiskvinne som är verkligen viskar optimalt en ekonomisation. Alltså du samt vi Torben Jakobsen då han säger att du skulle haft en mer ruttliga vinnlag och nu och fiskvinnarna och det. Så jag gör menar att det kommer till skatting och skattlig grundarläge och det kommer till socialpolitik så har det hem och i fiskvinnlagarna då har det hem i lag. Det borde så upplagt så att det är man har ett incitament om man ska göra skipan som bra så femt och som blir här i utskriften att nu ska man ta näka från nökro för göna på öron till allt för saltet och det ger så hända trobolagan och då först nu nämner toppet church och Facebook man är fyra den mode personen ta bluda till man personificerar tan oknaloden som är i fiskvinn utan att diskutera vad det är som gånger fyra. Alla vänner vill bruka som är döm i kväll och man är vinner som är satsningsöva och på samtidigt vi och Niklas ändå säger att vi inte brukar alla vinner och då kan man som en 4 min 4 fiskvinnar. Jag sagt att fiskvinnar kommer komplicerat det vidare då. Men här är det gott och så vi kommer bruka. Det säga vi skulle göra att karmarna som nej så vinnarna arbetar innanför karmarna som politiska skipan ansätter och inte blir till det som Högne Höjdal och kompani in på nu till en ren politisk utlodning till en utrensning och det kan inte aktör in så som man kan bittla folk in när man gör något gott men man gör något riktigt. Nu skulle gå till banan och så säger ska kvästen rätt chatter att naturligt i salen och lustat kväll. Ja, nu vet jag skulle nog i lustan blir klogar på det uppskottet. Det uppskottet är flukt, men det som ständer efter så mer är det att vinnelösombud som har varit i kväll. Största har sagt att det kanske inte så glad för så brödningar som hända, men att det lyckas som inställda på att liv under de brödningar som kommer. Och omkring ändå så rättligt positivt på att tingen färdig sig blir så öland och över sig själv om det händer några markanta brödningar. Ett annat som ställer efter sig med är att lobbyen för har verkligen varit så vidare. Alltså, och så är det bara att folkavlocken är i färden i Kjolsvig nu, enda sabbatslokken rättliga nog väsne kvartar som professionella gradokloner har steg och jamrar sig om att alla västers olyckor för att hämta detta land om detta uppskottet vill göra först. Men vinnelsombojen har alltid tydligt har sagt det kanske inte tarra koppar till, men att de har långsamt inställt sig på dessa brödningarna och att de kom att liva vid dem. Det är därför att han då fick och det som är samförd om att det är att ta i hette samtyckt för att det vanande verer så verer brödningarna inte så markantar och jag tycker vi inte det är att kunna sätta en skiljelinje i mitten och en uppskott och att uppskott. Jag tycker vi att tingene fortsätter största så löst med allt jag har gjort. Det kommer att lämna utlåt. Jag sa att du först dåliga noterar Björn Joram tar ju och Johan står sig om fackavlasen och gradkonne. Vad var det du noterade? Ja, alltså Johans EU-förtolkar självsagt har som sagt.
vinnades bojen har inte sagt det kvalitet det håller det i ordan. Först med att tar liv en ver tar ver han att hur annars suggererar det ska häpnast och tar en nötter till liv under tar skipan som de politiska skipan stinger det korstet. Men tar alla boa fra här i kväll att tar motor upp på sölne. Vi kan ta barnsjau. Vi vet att det som är sällt i barnsjau och röjen är slags köpt i åra barnsjau. Kvite. Årsöken och anfall tar gever rönt underskott. Vi delar inte barnen barnsjau och fiskar tosk. Och tar det här haft vanlig fiskap. Tar tosken där fiskar han köpt upp på sölne. Och är helt steinsikker till samband med självån att under bottlinjen för den köpta fisken blir det negativt urslit. Hatt det här som vinnarna uppmöte och tog den en rein i fortolkning och till inte drömmar Charles Jons Eidsgård han säger det att vinnaren tycker undervisning. Hvis Jons Eidsgård är vinnarmän så hade vi självsagt sagt det väl vi må rätta och nästa omstånd liv under men det är inte normal omstånd. Okkar uppgåva illa, inte okkar firvande uppgåva uppgåva politikerna det att skapa då karmar som ger det möjligt och nej för att skapa såna mer vi samhället som det blir till. Det har vi gjort i alla innanför alla vinna i alla organ och de kunder som är här till det som landsstyret skulle görs och inte blanda socialpolitik, skattepolitik och alla annan politik på i för att byta folk in nu ska man göra en omfördelning och man ska bruka pengar till sjukhusverk, allmannaverk och jag vet inte vad. Alltså gott nog är blivit några äldre men jag ligger bort och hörsta. Jag säger inte till att vinnelsombuden tog undervitt. Jag säger det var inte det sötte det var inte där kopplat. Men det sötte till att det kunde leva vid till uppskottet som kom och det ville framhållande viska efter det med skipan. Men den enda som inte flyter sig nu till den politiska skipan. Alltså folkaflocken är färren längre ut än några vinnelsombud är det. Till lyckas som tycker bör vi att tuta öronen fulla av folk om att det händer alla versus olyckor om detta vill fram. Det första emot. Jo, så det det. Och detta minner mig om och detta minner mig om att ta jag för inte så långa tid sedan hade ett annat uppskott till vilket det inte som öst i alla showen upp det var Sjunabasloven inte tror det några samband vetta. Ta var öll upp jag gaston där. Tan dagen det var samtidigt så var frigjort till så har enaste år om ta logan att han och så läs vi hesar logan till att få en genomförda och ta upp i arbete som det går just i att ta hatten är för det blir att otroligt flott. Det är flott klara till nästan så läs att vapna ut när USA är för lust att ting som man blir att lopp i arbete men på ett eller annat touchpoint må det komma till den nyaste att så långt gick det och nu gång det slunk. Alltså vi tar för att lucka hårt stod på att vi för vojar i texten. Man behöver vara så klokare av att ha några sannlagar vid. Känner du? Det arbetsliga borden nu alltså tog han landslagsmannen Vinnerman som fortällde att det blir så akademiskt och inte fanns så. Vi skulle synda vojar i texten på Jag kan skunda mig att säga att Johan nu spårningen var för det första var han öppen och så listan skulle han säga man ska inte allt för öppna spårningar är för nytt politiker och för det nästa så kan man säga så att för var ettla inte för ut och hålla det lösen Moira ut från tycker eklangen och själv till är fair nog men spårningen som framvis ständer ausvära det nu ösnen sämja om den fiskpolitiken som landstyret lagt för tinge hevur kvöld flott några som att kunna vi inte hålla i om och spyrja onkur jag tog nämnda själv att jag kan sända onkur täskar i öronen sämja målus är funnen vinnaren i kvöld kvar vad det är men kvar väntar tid av politisk television nästa år kan lugga som man nämner här först att man åt ju sett en salarfröing till att kanna hur det blir till att förger kommer så länge som där är då. Och i välfärdslig alltså vi var emot det första äpplen som kunde förger det därför att lägga görna. Vi var emot lönefiskar in och sambarsvapo tog jag därför att lägga grundarna. Vi är nog då fläckborre tog jag att det var nägg bättre för det falska fläck för män av fläcka nu det är någon och vi var emot orkeln och det kom i kyrkan. Och vi det själva i motors nere oss. Alltså vi är i motor öllon inte tandagen ta och i morlot ju samtyckta och så är allt fyrtoj samma. Det är som är rättligt av men jag gör markera långt och ska vi ha så att sitta hemma. Nu är det då flyr för mig i inte har ju haft då. Ja, det är öliga stor virus det snurrar som vi tar om nu och till toj att det är en ölig röring går sälja från nu och fram till att trea vitcher häver avgörka mal blivit till. Och det som heter först och främst snurrar om till som Magni Höjdal nämnt det är att få stånsrökterna under förgen på platsator.
Og til stafestingen av at vi lever og gjennom avmark av marknæge, og en avmark av marknæge gjør til at du først en eksklusiva rett, tann som fer ut at fiska, og tog skal du betala fyrir den eksklusiva retten. Og så skal du ha seg atgångna, og til atgångna kan bare reguleras i jøgnan oppesølen, tog såløsna som fiskevinnan i fargen eller hever skipa, så blir det ikke til at gjøre løyver ut, tog at løyver i tann fyrsta dagen som det lett gjort en sølevare. Det har vi sett nekket dømrum, folkeblokken i middelen av lett nekket syltakvåter til Vestmann og Sunn her tog, klokken 8 om kvalitet, og klokken 8 morgen etter var det selv der for 12 millioner. Det ber ikke det. Hva er ikke tjåas, vel? Nu halde jag att nu halde jag för löjgar runt av vi till spårningen som sett i för en löt så gärna. Du markerar ja alltså en gott alltså det har vi äpplon och så framvis i flashboarden det är samt vi tar på i men alltså topp är kommer på samma kör han är emot framhållande modernisering av fiskeflottan och vi ska backa åter till och kommunicera väl vi känt och för några arrangerande SF Moren till det som topp exponenter för. Alltså tid är plan boskapen på Överhuvud. Tid är för politiska det ska allt gänga jag skriver jag höjda kurs ska ha rätten inte rätten till förjon till detta snurr om. Right kommunicera väl det haft innan jag backa som vi är för någon. Jag skulle ju vänta. Vi skulle väl det skulle vänta. Vi snackar minne spårningsstammar från Lötsöjan så kan det ända kan till spårninge vär arme för att ta om äpplet. Du har ju sitt raskare rätt. Du har ju sitt ju inte sagt öla lunch Torben Jakobsen ända i soffan i Europa Valtlund. Raskare rätt. Du fick så kanske inte längre snöre än jatlei av förstan tog. Men att det till spårningen så säger han det har varit kvärt med hända nästa igen. Ja, det som kommer hända, alltså jag håller mig vid att det är så det är harfont alltså hvis ju i sämjan inte funnen så är det harfont till att man blir funnen och gosse är det som nu frattest från mannen och räknar vi att det är inte bara Sejan som för Aqua4 som nu halvtid att det blir ett även modus vi väntar här och det är öland nu har vi det jag hade jag skulle rätt ut att de stora pastor av de stora aktörerna är rymliga väl nökter vi det som det går bort nu där vi antitosten tror jag det är flott och tror att man har kost och i gossi ankran pasta uppsölden där kan ni ju du rankar att det är en längre så slutta så räknar då vet jag att jag nästa vecka. Det var inte bara Sejan akkur som för att jag undervisar och det var akkurat vi tre veckor men det var allar helst neck Floyd. Jo då inte igen på pastan floor för du kan inte att vara spela för andra än till Sejan för att gå för. Jag räknar att midlocken till dem så kan gott Aqua4. Men vi hade tar inte öliga stora trubbelagar av fiskvinnable edition utan sammanhang så var vi midlocken och visst oj tar sambandsmänner som inte är Aqua4 släppa att Aqua4 så vill det i gossier 20 Aqua kanske 22 kanske 23. Men folk har varit här är inte ju här är allt ut. Kan ju kvar som hända nästa igen. Det är bara statsskå alltså att vi enjoy. Nu har vi lugga lite inled och gång 4 vinner som topp i world alltså han var det ganska bra. Jag vill höra det där. Det du ju. Nej. Jag ser att det är hapstab till Högny och Axel och Paul och Sanja. Alltså är fest med vi att du har två flockar i samgångarna. Du har ja-flocken och tjå-flocken och vi ska man tycka att de kan inte som är gjort där så är det kanske två tydliga jana-väljare som inte följer tryckare just ner och ut vid hälften av tjå-flocken. Det har betyder till att bäge flocksformen och ting folk annars måste ju egna att ska lika hämta och öken som har så stora målstå internt i flocken. Så mat har modet görs några brödingar. Jag känner inte några brödingar är vi men det tror samförder om att vissa brödingar gör där så såna flockan inte missar så att gör det runt om säljer det byggt säljer här i Österröten och inte minst i Norrland så må är det ballar shopparna är mer inte kunnat kvar subanda koga nu men det har vi också helt annat uppskott och så spårningen kvar är det vi uppskott vi så få
det näke familje vi tar uppskottet som man har arbetat vid. Det uppskottet som var lagt för löktings i var, bland inte efter sommar tar vidare vid. Och det uppskottet kom så gärna var lydebrätt. Så att kunde huxa mig att det kommer några politiska hjärtskjoltar hvis man inte är färdig här från hånden första kommande vecka. Kort har så varit av inte. Det kan locka mig svära för han första paket. Men det står att länka att jag har misstanke om att det är inte så enkelt som Tobbe lägger ut kväll. Jag kunde också ha att ända vid Terjans Sideskort och jag får inte ända vid en öppen spårning runt när från Johan vi har som bara för långt rivis att en öppen spårning och det är kanske en ålänge snöre tror för att sätta där en rättliga lucka en spårning en atlatna spårning som säger ver fiskvin nu skibanar uppskottet samtidigt nästa vecka. Ja, det har vi en stor av honom. Och så skulle jag säga halt stått kvoi. Tog att jag räknar vi att de som manna samgångarna, de säger då var så att alternativet till att detta uppskottet vi bor i Jöknon till att åka vända till energipan som är totalt okontrollerad. Kvar och går aura. Jag vill säga att alternativet är att luncha vid energipan ett år också. Ja, alltså luncha på skipan ett år det är en politisk omväg som väl vill näga. Kan ni släppa ta ett döme alltså nu hur Bjarne brukar sig välja kan inte att Axel ska ta välja kan inte att eftertäckta och högten ska göra det samma. Alltså hvis man häver handa hållningen att politiker snur sig om att vara valdrätter och att flockron häver det gott väl så har man ett alternativ till att man som politiker vill att landet ska flyttas framåt. Jag minns att i kreppen i 50 och första 50 Jungnu för den några allvarliga reformer. Jag ska samma med folkavlösningen. Med andra en lönelättning på 20%. Och så hade vi 20 tingfolkon i tingen då. Och finns en sån man framan till valju 45 att du får för 20 nere 5. Och det tog så välska är väljaren hej fyrigivne där och inså att hej törchen som var teachen då var nejo skulle landet resa sig åter. Så hvis man bara haltar att han väljarkanningar så ska man göra som Bjarne gjorde. Men hvis man vill flytta landet framåt så må man tåra att ta ett tak självt om man mäster att avgången är större. Avgången ska bara göra en starkare till att stanna motor och genomföra till tingene. Och det är det som jag sätter mig van till att samgångar gör att hon genomför tingene och för ända detta mål. Jag svär att du har stått på Björn Djuram så där. Jag ska väl ha stått i att från 11 till 15 alltså väl ska ju undan häson var näka välja kan jag göra näck flyr en häsfär och här gå ja flashen öla gå an vi undan vind. Och här var kvarjan bredda lätch från det kon tid har vi ju undertöka fallet någon ger det hetta och det vill säga torra politik och värda sista fyra år var att man skulle fylla välja kan jag men så Johan ska komma bara era tankar till oss låt till. Ja. Att det var första åren här för att det kom 3 månader i fast tack att det kom 4 till var vi jag kan allt kvalitet till vårdar först och uppe i soffan i Pattelon till drösta först uppe i soffan i Pattelon här. Stora tack för Björn Djuram, Torbjörn Jakobsen, Johan Sideskort. Vi klappar för dem.